Öresund är ett unikt hav. Här möts det syrerika saltvattnet från Nordsjön med det söta vattnet från Östersjön och bildar en väldigt speciell livsmiljö. Tack vare en varierande salthalt förekommer här arter från både salt och sött vatten. Öresund har även skonats från ett högt fisketryck, vilket har lämnat ekosystemet relativt intakt med ett stort antal fiskarter och ostörda bottnar. Men idag ser de flesta havet bara som en kuliss när de åker över bron till Köpenhamn eller när de promenerar längs med stranden. Många har ingen egen relation till havet och inte heller praktiska möjligheter att skapa sig en. Naturbåten är ett koncept som tagits fram för att skolelever och allmänhet ska få en chans att komma ut på havet. Under april till oktober månad är det tänkt att naturbåten ska kunna bli ett lustfyllt sätt att få uppleva den marina miljön på plats. Naturbåten kommer att erbjuda skolklasser olika pedagogiska koncept för att kunna studera de organismer som lever utanför vår kust. Med hjälp av enkla övningar och provtagningar kan eleverna själva få mäta och upptäcka hur det marina livet fungerar. Till exempel hur siktdjupet kan avgöra var växterna trivs. Det är 11. Eller hur salthalten påverkar storleken på blåmusslorna. Med hjälp av naturguider kan även allmänheten få uppleva Öresund ur ett nytt perspektiv. Naturbåtens olika tematurer kommer att ge turister och helgbesökare möjlighet att studera allt ifrån Öresunds fågelliv till bottenfauna och marinarkeologi. Konceptet med naturbåten är nytt i Sverige, men det har stor potential att öppna upp vår havsmiljö för både skola och allmänhet. Så hur ser de framtida brukarna på möjligheten att få använda sig av naturbåten? Jag tycker det är en jättebra idé. Speciellt när vi bor i en stad som Malmö som ligger vid havet, men vi ändå har så lite kontakt med havet. Det är alltid roligt med allt som är på riktigt. Det här när man får göra saker, när man får hålla i en fisk, när man får prova och mäta vattendjup och, eller siktdjupet och man ser att det, plattan försvinner när den kommer ner. Allt som är på riktigt är ju roligt och det är också det som sitter kvar. Jag tror naturbåten i sig själv skulle kunna vara ett viktigt redskap och ett bra komplement till den verksamhet som vi driver också. Vi har en fantastisk biotop. Havet är otroligt spännande. Alltså ju fler olika sätt att undervisa på och olika miljöer man kan använda sig av, desto bättre är det ju. Det är ju faktiskt så att många av eleverna här har inte varit så mycket, inte ens vid havet. Och det är väldigt många som absolut inte har varit ute på havet. Så det är en fantastisk möjlighet för dem. Det ser jättespännande ut. Det är precis den här typen av aktiviteter som Malmö saknar. Aktiva aktiviteter där man faktiskt utnyttjar vattnet. Men vi ser en tydlig trend att besökare letar efter aktiviteter där man är delaktig, aktiv och man lär sig någonting nytt. Och det här är ett utmärkt koncept för detta. Naturbåten skulle alltså kunna bli ett sätt för människor i regionen att komma ut på havet och ta del av Öresunds rika biologiska liv. Och i förlängningen är det alltid lättare att värna om något som man faktiskt har upplevt själv. Med egna ögon och sinnen. Vi fick göra massa grejer och prova massa grejer. Det var min första tur på en båt ute på havet och det var jätteroligt.